Välkommen tillbaka igen. Det här är Mikael Agrian. Jag ska gå igenom förkortat rationella uttryck. Rationella uttryck, det är samma sak som att säga brok, tal i bråkform eller uttryck i bråkform. Man säger så. Så till exempel jag har A genom B. Då, är jag, då har jag redan en rationellt uttryck i en term både täljaren och nämnaren. Det som är viktigt att du ska veta här är att b kan inte bli noll. Därför att om du dividerar ett tal med noll då är det väldigt väldigt liten. Då blir det klarar inte miniräknare, det skriver error eller ej definierad. Uh, Rationella uttryck uh, Rationella uttryck är ej definierad när b är lika med 0 eller nämnaren är lika med 0. Och det är jätteviktigt också att uh, veta att när A, och, nej, alltså när A och B är lika. Det betyder att det här är 1. Så när, när de är lika då är det ju 1. Okay? Det som är viktigt att du måste kom ihåg här. Som är grund på den här. Okej, okay. Vi tittar. Okay. Till exempel här. Vilket tal som den här uttrycket, 2 genom x-8 är ej definierad till exempel. Så jag ska bara titta på nämnaren x-8 minus eller lika med 0. Det betyder att jag har x är lika med 8. Så x får inte vara 8. 6x får inte vara 8. ok? Så so, x får inte vara 8 här. Okay. här då. Vi ska titta. Om det går att titta uh, och göra. So, vi, vi löser den här också. x upphöjt till 2 minus 6x är lika med 0. Gemensam faktor är ju x. Så so, x minus 6 är lika med 0. Så ser vi från förra avsnittet, den här är 0 och x är lika med 6. Om x är lika med 1, noll menade jag inte 1, och sen eller x är lika med 6, det får de inte. Det är ej definierat då. Så nämnaren får inte vara noll. Den som är det viktigaste att du får förstå här. Okay. Man kan också förenkla eh, då, genom att eh, den som jag har berättat innan vi ska leta efter täljaren och nämnaren är lika då blir det 1. Så om vi skulle eh, faktorisera den här så har jag 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med y multiplicerat med i, genom 3 multiplicerat med x multiplicerat med y. Så alla de som är lika i täljaren och nämnaren blir 1. Så den x är 1 i är 1 och 3 är 1. Så här när jag har bara 1. Här har jag 1, 1, 1 men jag har 5 gånger 1 gånger 1 gånger 1 gånger i, Jag har bara 5 i kvar. Okej, okay. vi tittar på den här. Så har jag 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med x multiplicera med y genom 4 multiplicera med 2 multiplicera med x multiplicera med y. Någon kanske som tittar här nu säger hur vet jag att det är 4 där i 12 inte 6. Ja, jag måste titta också på 8 samtidigt. Jag vet att 8, 4 en går i 8 och 4 en går i 12 också. Så jag väljer istället 6 än att jag väljer As. Jag väljer fyra istället att jag väljer sex. Förlåt mig där. Så Har jag fyra där och X där, de är lika och X där. Så där är ett, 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 ett. ett, ett. Så den som är kvar där uppe, i täljaren är ju bara tre. Och nämnaren är, nej, tre X är det. Och nämnaren är ju två. Jag såg inte det exet där uppe. Okej okay, ska vi titta på den här nu då. Så ser du direkt att täljaren och omnämnaren är lika. Där och den. Så kan du förenkla redan. Och du har bara två tolfte delar. och då kan du förenkla den genom att du tar två multiplicerar med ett och sen have, vi har vi två multiplicerar med 6. Så den här blir ett så har vi bara en sjuk. Och den här, vi måste faktorisera täljaren först innan vi kan eh, kryssa. Det är många som gör fel här. Att de kryssar innan de faktoriserar. Det är olagligt på något sätt. Inte kanske på det här, här, på den här eh, fallet. Men det bästa är att du ska göra det. Okej, okay? så gemensam faktor här är ju A. Så är det fyra addera äh, med a. Dividera med a. Så ser nu att du kan göra det. Du kan bara ähm, kryssa när det är multiplikation emellan, inte plus eller minus. Okay? så här är det multiplikation emellan nu så jag kan kryssa de där två. De blir ett då, så här har jag fyra plus a. De där är enkla. Ska vi titta om vi kan hitta någonting som blir lite kanske, utmaning för dig. Så ser vi att det är 5 och 35. Jag skriver här 5x plus 35. Här är det 5x och här är det 7 gånger 5. Så 5, här nu. Jag skriver jag här uppe nu. Jag behöver inte skriva där. Jag har 5 och den är x plus 7. Alltså fem som är gemensam faktor. Och här, äh, nämnaren här jag 10x adderat med 25. Så den här är 5 2x gånger 2x och den här är 5 multiplicerat med 5. Så det är fortfarande fem som är gemensam faktor så är 2x plus 5. Gemensam faktor är 5 så den som är kvar är 2x plus. Så so 5 går att kryssa därför att det är multiplikation mellan dem nu. Mm. Okay. Vi fortsätter. Vi, jag skriver här nere 3x upphöjt till 2, adr med 9x. Den här är ju 3x multiplicerat med x och den här är 3x multiplicerat med 3. Så Gemensam faktor egentligen är 3x och sen har jag x plus x är därmed 3 och sen där är jag x är därmed 3. Kom ihåg att om det är två termer i nämnaren eller täljaren, de hör till varandra, det finns usynlig parentes. Så jag sätter in parentes där nu så att jag kan strika båda. De är lika. Så de som är kvar här är ju 3x. Ja, Vi fortsätter. <laughs> här. Mm. Det är jättemycket vi kan göra. Vi kan titta först på 4x-8 minus 8. så har vi 4x-8. minus 8. Den här är 4x och den här är 4 gånger 2. Så 4x är vi har 2. Nej, 4 som är gemensamt. Så har vi x-2. minus 2. Precis. Fyra som är gemensamt så har vi x-2 minus som är kvar. Och den här två här är ju 2x plus 5 upphöjt till 2 så det betyder att vi kan göra det en gång till. Så. Och den här 4x plus 10, vi har 4x plus 10. Och då har vi den här är 2 multiplicerat med 2x. Och den här är ju 5. Det blir 2. Gemensam faktor är ju 2. Så jag skriver jag här 2. 2x e, plus 5. Och sen vi har kvadrat där så har vi x subtre med 2. X subtre med 2. De som är, som är lika delar jag namnen över en. Så trycker vi den och den. Och den. Och den. Och den här fyra genom 2. Kan vi strika två där, ett där, och sen vi har två där. Så har vi bara 2x två. Eh, två plus 5 genom x minus 2. Okay. jag hoppas att, uh, att jag fick uh, ge dig några idéer hur man gör med den här förkorta och tri. Om du känner dig redo, då går du tillbaka till 29 till 32, och sen 11 till 1127 27 uppgift, de uppgifterna som du ska jobba med i det här eh, avsnittet. Då. Vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.